11.33. Vi ska förenkla några också uttryck. Men den här gången med parenteserna. Som jag har sagt tidigare, så om det är positivt före parenteserna så det påverkar inte så mycket den som är inuti parentesen. Så just nu till exempel, ni ser där att i A till exempel, det är positivt där. Så det enklaste ni kan göra är att skriva om uppgiften utan parentes. Och sen förenklar det. Så har vi 5 där och positivt 2 där. Vi har 7x. Och sen vi har positivt 2y och positivt y plus 3y. Nu är delen då. Vi ser att det är fortfarande positiv emellan. Som ni ser där, positiv. Så, och före där är det också positiv. Före den här, det är också positiv. Det är ingen negativ där i alla fall. Så, som sagt, skriver jag om. Utan parentes. Så vi har 3x minus 2y plus 4x minus 2y. Så har vi positiv 3x där och positiv 4x där. Så har vi positiv 7x. Vi har negativ 2y där och negativ 2y till. Vi har 4, nej, negativ 4y. C däremot har negativ före parentesen. När det händer så, antingen du multiplicerar alla negativ till parentesen eller bara ändra tecken av de talet eller termen inuti parentesen. Och sen i samma veva så tar man bort parentesen då. Så vi har 9y. Just nu är det positiv y här. Den här är positiv y just nu. Och det ändrar vi till negativ 5y. Och sen just nu som ni ser där, vi har positiv 3y. Vi ändrar den till negativ 3y. Det är på grund av 3, bara 3, förlåt. Det är bara 3 utan y. Det är på grund av det negativ innan parentesen. Och sen förenklar man det. Så har vi 9y, subtraherar med 5y. Så vi har 4y minus 3. 3 kan inte göra mycket åt. Detsamma med d. Ja, men jag har ju skrivit fel där. Det ska vara 13x. Vi har negativ före. Den här är negativ före. Så alla de termerna inuti parentesen måste ändras. Så vi har 13x. Vi har negativ, positiv just nu. Det blir negativ. Vi har negativ just nu. Det blir positiv. Då har vi 13x. Subtraherar med 6x. Så har vi 7x igen. Plus 4.